365 miljoner kronor för ett par borttappade byxor. Låter det mycket? Det tyckte i alla fall inte en jurist i Washington som stämde en kemtvätt som slarvat bort hans favoritbyxor. Juristen krävde bland annat att han och två andra missnöjda kunder skulle få $15,000 för varje dag som kemtvättens skylt som garanterade nöjda kunder hängt uppe. Och skylten har hängt där i 4 år. Juristen ville också ha ersättning för att hyra en bil och åka till en annan kemtvätt. Det uppmärksammade fallet har hållit på i 2 år och blivit en symbol för stämningshysterin i USA. Nu har domen kommit och ägarna av kemtvätten, invandrare från Korea, kan andas ut. Domaren i målet ansåg att miljonkravet var orimligt och att den klagande juristen tolkat skylten med kundgaranti fel. Istället för ett fett skadestånd fick den missnöjde byxlöse juristen istället betala rättegångskostnaderna.